Hjärtligt välkomna och god morgon till frukostsamtalet om samverkan kulturskola-skola som vi på Kulturskolecentrum på Kulturrådet arrangerar. Samtalet kommer att hålla på fram till 9:15 och vi kommer att spela in samtal så att det kommer finnas möjlighet att se det här i efterhand också för den som vill. Om man vill titta på det igen, om det var någonting man känner att man inte riktigt hängde med när vi susar fram. Eller helt enkelt om det är någon kollega som bör se det här och man vill tipsa om det. Men det kommer upp om några dagar. Så. Jag som ska försöka hålla ihop den här dagen heter Simon Strömberg och är samordnare barn och unga här på Kulturrådet. Till dagens frukostsamtal så kommer vi att serveras exempel ifrån Kulturskolan i Örebro. Ifrån Kulturskolan i Kiruna. Och här kommer ni få träffa Carolina Remstam som är enhetschef på Kulturskolan i Örebro. Och Marcus Forsberg som är kulturskolechef i Kiruna. Därefter så kommer vi att duka upp ett litet efterföljande panelsamtal med några nationella aktörer. Och då kommer ni bland annat få träffa Erik Perell som är expert, ja smaka på den, expert på bland annat kulturskolefrågor på SKR, Sveriges kommuner och regioner. Vi kommer också att få träffa Jalle Lorentzon som är ordförande i Kulturskolerådet. Och till, ja, inte allt för länge sedan, så var han ju även kulturskolechef då i Malmö. Sist men inte minst i det samtalet kommer vi ha Jenny Löfström Elversson, min kollega här på Kulturrådet, tillika då ansvarig för Kulturskolecentrums verksamhet. Ja, och utöver då de här tidigare nämnda nu så är ni ungefär 100 anmälda runt om i hela landet som kommer följa det här samtalet från frukostbordet kanske, skrivbordet på jobbet eller varför inte på mobilen under morgonpromenaden. Vi vill gärna att ni kommenterar eller ställer frågor under tiden i chatten. Min kollega Madeleine Hermrén kommer att fånga upp frågorna och vidarebefordra till mig. Och i mån av tid ska vi försöka ta upp dem under sändningen. Det kommer att vara ett fullspäckat program och vi kommer att hålla lite tempo igenom. Så att, men vi hoppas att vi ska kunna ta några frågorna nu. Men vi lovar att vi kommer att omhänderta alla frågor och kommentarer till efteråt om inte annat. Lite kort då om Kulturskolecentrum. Det är ju en nationellt resurscenter eller kunskapscenter som är placerat här på Kulturrådet, ett regeringsuppdrag. Det handlar helt enkelt om att stötta kulturskolor runt om i landet. Några av de här huvudsakliga uppdragen som Kulturskolecentrum har är bland annat ett utvecklingsbidrag på 200 miljoner kronor som kulturskolor över hela landet kan söka. För bara ett par veckor sedan så hade vi ett annat frukostsamtal om just goda exempel från kulturskoleutvecklingsbidraget och det finns att se på vår hemsida. Vi jobbar också med statistikinsamling. Vi har tagit över det från Kulturskolerådet där vi då försöker samla en bild av hur det faktiskt ser ut runt om i landet för att kunna se hur ska vi kunna följa upp och hur ska vi kunna stötta på bästa sätt. Och även det hade vi ett frukostsamtal om för en vecka sedan. Och som också kommer komma upp inom kort på vår hemsida om man vill se mer om det. Den senaste rapporten, rykande färsk, som passar perfekt att ta till lördagens frukost istället kanske. Vi har ju också ett uppdrag då att sammanställa och sprida forskning och andra erfarenheter och kunskaper som kommer oss till handa. Men nu till dagens fråga. Jag tänker att vi ska inte ödsla mer tid. Hur ska kulturskolan samverka med skolan på bästa sätt? Viktiga grejer. Vi kommer att utgå ifrån Kulturskolecentrums rapport Kulturskola i samverkan. Som fokuserar på just det. Samverkan mellan kulturskola och framförallt grundskola. Då. Här har det är både kulturskolechefer, grundskolerektorer och även på förvaltningshuvudmannanivå fått svara på de här frågorna. Och det som är slående det är ju det att alla är rörande överens om att samverkan behöver utvecklas. Att vi måste hitta nya vägar och nya sätt att stötta den här. 9 av 10 kulturskolechefer säger att vi måste stärka samverkan och utveckla den. 64% av alla grundskolerektorer som svarar säger samma sak.
Och vad gäller på huvudmannanivå, alltså på förvaltningsledningsnivå, så är det över 70% som säger att vi måste stärka det här. Men jag tänker att vi ska gräva lite djupare i den här rapporten. Så därför så säger jag god morgon till Jenny. God morgon Jenny. Ja men god morgon Simon. Har du fått dig någon frukost än eller passar du på att avnjuta den under samtalets gång här? Ja jag tänkte det. Nej då. Det är avklarat och jag känner mig redo. Skulle du bara kunna säga något lite kort om rapporten då så att vi får en lite mer fördjupad bild? Ja men absolut och du visade ju rapporten, det var ju jättebra. Det är ju en kartläggning över hur samverkan ser ut idag. Den här kartläggningen blev klar för precis ett år sedan nu och då presenterade vi den för första gången. Och det är konsulter som har tittat på just hur samverkan ser ut idag. Vilka utmaningar finns, vilka möjligheter för utvecklad samverkan finns också. Och det som du nämnde är ju det också som är intressant för rapporten är att vi vet ju att kulturskolan gärna vill samverka mer med skolan. Det är känt sedan länge. Men vi har inte haft någon riktig bild över vad skolan tycker. Och vad tycker man också på förvaltningsnivå? Om de delar förvaltning eller om skolan och kulturskolan befinner sig på olika förvaltningar. Vad säger chefer på förvaltningen om samverkan, det du nämnde. Så det är ju också det som är intressant med den här rapporten. Och som också, eftersom alla de här parterna ser att samverkan kan utvecklas, också är en väldigt bra öppning för att prata om de här frågorna. Och hur kan vi då stötta kommunerna på olika sätt för att få till en bättre samverkan och utveckla den framöver. Sen så har den här rapporten också rekommendationer till oss på nationell nivå. Det är ju bland annat för att vi beställde den här rapporten och ville också ha rekommendationer till oss på Kulturrådet. Vad kan vi göra för att stötta kommuner att utveckla sin samverkan? Och där pekas de här rekommendationerna, jag kommer återkomma till dem lite, men där pekar man också mot, förutom oss, även mot SKR som finns med i samtalet idag och också Skolverket och där Kulturskolarådet också har en jätteviktig funktion att fylla. Men om jag ska säga någonting om vad själva rapporten eller kartläggningen också säger så är ju det att samverkan finns i nästan alla kommuner och den varierar naturligtvis i omfattning. Men också i innehåll, vad är det man samverkar runt och hur ser samverkan ut idag? Den samverkan tenderar att vara mer utarbetad kan vi se i mindre kommuner och det är kanske inte så förvånande för att där har man också ofta närmare till varandra de olika funktionerna. Men det är också så att i mindre kommuner så finns det en naturlig samverkan runt lokaler eller resurser. Personal kan ha delade tjänster och så vidare. Det är sånt här som ni vet sedan tidigare. 7 av 10 kulturskolechefer anger i den här kartläggningen att det finns särskilda utmaningar eller särskilda hinder för att samverkan ska komma till stånd och utvecklas också. Och ett sådant hinder som man pekar på är ju bland annat det här att kulturskolan är en frivillig verksamhet medan skolan är en lagstadgad verksamhet. Och att det där då också blir ett inte helt jämbördigt förhållande mellan de två parterna när man ska få till den här samverkan. Så det är en utmaning också. Sen kan vi också se det att samverkan som finns, den är oftast kortsiktig och den rör ofta operativa frågor som finns i skolan eller i kulturskolans verksamhet. Den är ofta personberoende. Det saknas alltså i stor utsträckning avtal, riktlinjer eller en strukturerad dialog för hur den här samverkan ska se ut. Så det är kortfattat runt hur vad kartläggningen säger. Ja, men då tänker jag så här, vi hoppar direkt på rekommendationer. Vad gör vi åt det här då? Ja men rekommendationerna ska vi se att vi också får upp en bild på det. Där kommer de, jättefint. Jo men de här rekommendationerna som tas upp det är att stötta kommunerna med metoder och verktyg av olika slag. Stöd för strukturerad dialog inom kommunerna.
Det behövs alltså ett stöd för att kulturskolan, skolan och förvaltningen ska diskutera samverkan. Det kan man se. Det är någonting som vi också tog fasta på när rapporten kom, och vi tog fram ett diskussionsunderlag som ligger på vår hemsida i anslutning till rapporten, som är tänkt att användas lokalt för att kunna prata om samverkan. Både kan man använda det i den egna kulturskolan, hur ser vi på samverkan och vad vill vi? Men framförallt att man kan använda det med de här olika parterna, med skolan, men också involvera förvaltningen i det, eller förvaltningarna, för att diskutera hur samverkan kan utvecklas framåt. Sen är det ett stödjande underlag eller mallar till kommuner för utveckling av gemensamt målbildsarbete mellan kulturskolan och skolan. Det är också en jätteviktig fråga att lyfta. Vad är det man vill med samverkan lokalt i just er kommun? Vad är det den ska ge? Varför ska samverkan finnas och hur ska den samverkan ske? Hur kan de här olika parterna också se till att den utvecklas? Och här finns det ju också någonting som lyfts i rapporten, är ju också att kulturskolan ofta samverkar kanske med någon av skolorna i kommunen om det finns flera. Men att på grund av att det är personberoende så handlar det också väldigt mycket om intresse hos skolan, hos skolrektorn exempelvis. Vilket ju gör att det kan vara lättare att samverka med en skola där ett intresse redan finns och där man jobbar med frågorna. Det är liksom nära till hands. Men det kanske finns skolor som i ännu högre utsträckning skulle behöva eller vara bekänta av just en samverkan med kulturskolan, och den är svår att nå när det blir personberoende. Så det här med mål och vad det är man ska samverka runt och få stöd i det är viktigt. Sen den sista punkten är underlag och stöd till kommunerna för att ta fram inriktning och vision för barns och ungdomars rätt till kultur. Och det är ju en mer generell rekommendation där kommunen kan tydliggöra vilken kultur barn och unga ska få ta del av. Och där alla parter som möter barn och unga ges roller och ansvar. Vad är det skolan ska ge barn och unga på det här området? Vad ska kulturskolan göra? Vad ska andra parter göra? Hur kan de samverka för att helheten ska bli bra och gå ihop? Och en sån strategi kan ju också då bidra till en av de utvecklingsfrågorna som nämns i rapporten, just att man får en mer jämbördig samverkan mellan skolan och kulturskolan. Ja. Och just det här är ju då en anledning till att vi kommer prata om det här idag också och lyfta frågan nationellt, som nu med SKR och Kulturskolerådet. Tack så mycket, Jenny. Vi kommer raskt gå vidare så att vi hinner med alla dagens talare eller samtalspartners här på frukosten. Och därför så tänker jag att vi hoppar rakt in i kött och blod och passion och verklighet och levande exempel. Och jag tänker att jag allra först rör oss mot Örebro och Carolina Remstam som enhetschef på Örebro Kulturskola. God morgon, Carolina. God morgon. Ja, här är det kött och blod. Underbart. Ja. jag kastar mig rakt in i det hela. Varför är det viktigt med samverkan? Ja, det var väl det vi skulle försöka komma fram till här idag kanske. För oss här i Örebro så har det blivit en väldigt stor del av vår verksamhet. Och det är för att skolorna själva har faktiskt efterfrågat det. Och det är ungefär 40% av allt vad vi gör. Det är samverkan med grundskolan. Och det kan se ut på olika sätt. Det kan ju vara att barnen ska få en upplevelse till exempel. Så då kommer vi ut med något färdigt koncept som vi visar upp. Eller så får de vara med och skapa någonting själva. Eller så kan det ha att göra med att vi vill presentera vår verksamhet. Och då är det det här klassiska klassbesök och sådär som många också gör. Eller på att de får komma till oss och prova någonting. Till exempel lera är väldigt populärt att komma och göra. Och sen så kan det också handla om att vi kommer ut som en ren resurs i skolan och hjälper till att med måluppfyllelse helt enkelt genom estetiska lärprocesser. Och då har vi något som heter kulturlust lärande. Och sen har vi L-system till exempel. Så, och allt det här som vi gör i samverkan gör vi också, erbjuder vi också till särskolan och till våra teckenspråkiga klasser. För Örebro är en teckenstad. Så ser det ut hos oss. Vad skulle du säga är viktigt att tänka på just när det gäller då samverkan
med från kulturskolans sida? Det viktiga är framförallt när det gäller lite mer långsiktig samverkan. För Jenny berättade ju det där om att det mesta av samverkan är kortsiktig. Och vårt långsiktiga koncept kulturlöst lärande, där vi kommer ut som en resurs i upp till 3 år ute i grundskolor, kommer vi ut i team där vi kan vara en hel skoldag en dag i veckan hela läsåret under 3 år. Då är det viktigt att den samverkan är etablerad på alla nivåer i en kommun. Att det inte bara är en eller ett par lärare som bär det här. Det är jätteviktigt att alla grundskollärarna på den här grundskolan, kulturskolans pedagoger, rektorer och sedan kulturskolans ledare och även upp på förvaltningsnivå, att alla är engagerade. Så att det inte bara är top down eller att det kommer bottom up, för att det är viktigt att det finns en växelverkan där, tror jag i alla fall. Och sen så är det viktigt att hålla i samverkan och våga vara uthållig och våga vara långsiktig. Det tar tid att samverka. Det är verkligen någonting som vi har lärt oss här i Örebro. Så att det är mycket som kan hända under vägen. Det är folk slutar eller förutsättningar förändras på olika sätt, till exempel med lokaler och sånt. Och då behöver man alltid våga hålla i det där. Och sen så tror jag också att det ständigt behöver utvecklas, så att vi alltid måste våga ställa oss frågorna, varför gör vi det här? Skolan måste också göra det, kulturskolan måste också göra det. Så att det inte vattnas ur. Jag kan lite öppenhjärtligt säga att vad det gäller det här, där vi kommer ut som resurs i kulturlöst lärande, där har vi nu hamnat i en sån, att det finns risk att det här vattnas ur och vi måste ta ett omtag och vi har efterfrågat det. Och då har det resulterat i att vi nu äntligen ska få en barnkulturplan här i Örebro som vi inte har haft. Lite pinsamt, men så är det. Och nu ska vi få en, och det är en resurs som är anställd som finns hos oss som ska göra det. Så det kommer att bli, jag känner mig jätteglad över det faktiskt. Men det viktiga är då att alla är med i samverkan, att vi orkar med lite längre, hålla ut. Och att det måste utvecklas och vi måste våga ställa de där jobbiga frågorna. För samverkan ska inte bara vara att vi vill ha nya TUBA-elever. Liksom. Tack så mycket. Jag tänkte, vi återkommer alldeles strax till dig, Karolina. Men jag skulle vilja bege mig en liten bit norrut till Marcus Forsberg i Kiruna. Som är kulturskolechef i just på kulturskolan i Kiruna. God morgon, Marcus. Ja, god morgon Simon. Jag är från Örebro till Kiruna, eller från Stockholm till Örebro. Om du, Simon, skulle hoppa in i bilen där du är just nu och köra för att hälsa på Karolina i Örebro, och jag samtidigt skulle hoppa in i en bil här i Kiruna och köra för att göra ett arbetsplatsbesök hos min personal i Karesuando, då skulle vi vara framme ungefär samtidigt. Jag tänker att det kanske ger lite perspektiv på vad det här med extrem glesbygd egentligen innebär. Det här är inte ens de två punkter på kartan som ligger längst ifrån varandra i Kiruna kommun, som är Sveriges till ytan största. Mm. Ja, det är ett väldigt talande exempel. Vad skulle du säga då är glesbygdens utmaningar och möjligheter för den delen, just utifrån ert perspektiv? Ja, alltså likvärdigheten är ju en jätteutmaning. Om ni tänker er de här avstånden och att över hela det här området så lever ju människor utspridda i små byar. Så om man då leker med tanken att de skulle ha en likvärdig tillgång till kulturskoleutbud i Karesuando som de har inne i Kiruna, där vi har en egen byggnad och majoriteten av vår personal, så säger det ju sig självt att det är liksom inte möjligt. Vi kan inte erbjuda samma utbud. Vi kan inte ha ett likvärdigt utbud för alla barn och unga i Kiruna kommun. Åtminstone har inte jag fantasi nog tillräckligt för att se hur det skulle lösas. Vad vi kan göra är att försöka utjämna skillnaderna så gott det går. Mm. Och geografiska avstånden, det känns ju som en väldigt naturlig, när du också beskriver den här liknelsen mellan Örebro och Stockholm och Karesuando och Kiruna, så blir det ju väldigt tydligt. Jag tänker även socioekonomiska aspekter på det här. Vi brukar ju prata om de 11% som får möjlighet. Kan man se någon skillnad däremellan också? Ja, absolut. Om vi då tänker oss en annan av de skolbyar som vi har, Abisko, som ligger lite drygt en timme härifrån. Då vet vi ju att det finns föräldrar som kör sina barn till danslektionen inne i Kiruna. Med det här timmesavståndet.
I viss mån så handlar det också om sådana här överlevnadsstrategier på glesbygden, så att gissningsvis är det väldigt planerat att de uträttar andra ärenden som de behöver göra och så där under den tiden som barnet är på danslektionen. Men det kräver ju ändå en hängivenhet av föräldern att vara så mån om att barnen ska få gå på danslektionen att man planerar hela sin tillvaro kring det. Och då vet vi ju vilka föräldrar det är som har den här hängivenheten. Så det är barnet som skulle kunna vara en potentiell danselev men som inte har föräldrar i rätt socioekonomisk grupp så att säga, kommer inte att få den möjligheten. Mm. Och den verksamhet som då sker i byarna som du då uttrycker, är det i samband med skoltid eller hur ser det ut? Ja, alltså vi undervisar ju eleverna, om vi går tillbaka till Karesuan då har vi ju en anställd musiklärare där som ansvarar för den ordinarie musikundervisningen i Karesuan och i Övre Soppero och för kursundervisningen i musik. Så att eleverna kommer till musiksalen för sin kulturskolelektion och träffar sin vanliga musiklärare. För eleverna är det som ingen skillnad, för eleverna i Karesuan eller Övre Soppero är det ingen skillnad på grundskolan eller kulturskolan så att de förstår inte att det är någonting annat. I Kiruna så kommer ju eleverna till vårat hus, till kulturskolan, det är en byggnad liksom som är separerad från skolan. Men i Karesuan så är inte den skillnaden alls tydlig. Mm. Så att, sen är det ju så att vi får ju inte undervisa under skoltid, så det är raster och håltimmar och sånt här som gäller, eller i anslutning till skoldagens slut. Men man måste också betänka att i till exempel Karesuanda så finns det ju ett antal små byar, 20 minuter bort, en halvtimme bort, dit eleverna ska med skolskjuts. Så att det är ju en jätteutmaning för en lärare att planera in på raster fram tills dess att skolskjutsarna går så att säga. Ja, jag förstår det. Men ni har ju också då en del utvecklingsprojekt vet jag som jobbar med att nå fler. Och ni gick ut med en enkät till alla unga i Kiruna. Vad var det den sa för någonting och vad ledde den till? Jag gick ut på fritidsgårdarna i Kiruna för att ställa lite frågor om kulturskolan och bland annat vilket utbud som unga var intresserade av. Och vi såg att mycket av det som de önskade sig handlade om digitalt skapande i olika former. Och vi hade vid det tillfället inte egna resurser för att lansera någon sån satsning på digitalt skapande. Så vad vi gjorde var att vi tog kontakt med LKAB Akademi. LKAB, ni vet, det stora gruvbolaget, Sveriges mamma får vi väl säga. Och de har en utbildningsstiftelse som heter LKAB Akademi. Och vi frågade om de var intresserade av att göra någonting tillsammans med oss kring det här med digitalt skapande. Och det var de. Så då har vi lanserat ett projekt i digitalt skapande som riktar sig mot både grundskolan och kulturskolan. I grundskolan så handlar det om att komma in med kompetens i till exempel programmering och de här digitala skapande verktygen för att hjälpa de lärare ute på skolorna som har svårt med de momenten att genomföra dem tillsammans med instruktörer som vi har på kulturskolan då. I vårt makerspace, vår datasal som ja, eleverna får komma hit helt enkelt. Alla elever årskurs 5 och årskurs 8. Och då kan vi samtidigt också erbjuda med våra instruktörer kursverksamhet på kvällen i speldesign och animation och olika typer av digitalt skapande. Vad vinner LKAB på det här då? LKAB vinner ju på det att de ser ju att det de efterfrågar matchas inte av utbudet på arbetsmarknaden. De vill ha den här programmeringskompetensen. De vill också ha människor som till exempel kan jobba i VR-miljöer. De vill ha människor som kan skapa attraktiva användarvänliga gränssnitt. Alltså de har ett jättestort behov av den här kompetensen. Så för dem är det ju en fråga om kompetensförsörjning till sin industriverksamhet. Och jag tänker då, du pratade om byarna tidigare, får de också tillgång till det här? Jajamensan. Där har vi löst det så att vi har en portabel rigg med laptops så att lärarna kan åka ut till de här skolorna. De skolorna är också välkomna in till oss om de vill det och vi har designat hela det här projektet eftersom vi vet att det kan vara tufft att samverka med grundskolan så har vi gjort det så enkelt som möjligt för dem. Så att det ska bara vara ett knapptryck egentligen för läraren som är intresserad av att komma med sin klass. Så kommer en skolskjuts och hämtar dem och kör dem till oss. Också från byarna om de vill det. Men om byarna föredrar det så kommer vi ut till dem
med laptops och kör en lite mer avskalad variant hos dem. Vad är målsättningen med alltihopa då? Vad är det, har ni någon så här övergripande med, den här typen av samverkan? Ja, alltså alla parter här vinner ju någonting så att säga. LKAB Akademi, som sagt, det handlar om kompetensförsörjning för deras del. Grundskolan som ibland har svårt med på grund av tekniska skäl eller att lärarna inte har den kompetensen. De får hjälp att genomföra de här digitala momenten och moment i programmering. Och vi får ett kursutbud som bättre motsvarar vad vi vet att Kirunas unga efterfrågar. Tack! Vi ska alldeles strax gå över till vårt panelsamtal också. Det går fort när det är intressant. Men vi har fått in någon tittarfråga här som jag tänker att jag ska ställa direkt då till Carolina. Mm. Och då är frågan, lyder då, bekostas samverkan, den längre som du beskrev då i Örebro, lika av båda parter? Eller hur ser finansieringen ut för den? Finansieringen ser ut så att det här var någonting som grundskolan själv efterfrågade och ville ha. Det här är nog kanske 15, mer än 15 år gammalt nu. Och då gjorde man helt enkelt en budgetförflyttning så att det ingick i vårt uppdrag sedan dess. Och det är alltså gratis nu då, om man säger så, kostnadsfritt för skolor att anmäla sig till alla de här olika typerna av samverkansformer som vi har. Så då har vi liksom ett system där vi tar in anmälningar och sen så portionerar vi ut då, utifrån vad de har önskat. Så det ingår så att säga, kan man säga. Ja, tack. Då har jag egentligen en avslutande fråga till er då här i den här delen av vårt samtal. Det är ju, har ni något medskick då till de här nationella aktörerna som strax, det är ju då Kulturskolerådet som är er intresseorganisation. SKR som är huvudmännens, kommunernas då, representanter här och då Kulturrådet, den statliga aspekten från det hela. Är det något medskick ni skulle vilja skicka nu? Carolina, vill du börja? Mm, det vill jag. Jag skulle tycka att det vore bra om incitamenten för skolan på något vis förtydligades. Varför är det här viktigt för eleverna? Det finns i Lgr 11 att vi ska jobba med estetiska lärprocesser, vi ska jobba med de här olika typerna av uttrycksformer som omnämns där och så. Men vad finns det för incitament för skolan egentligen? Det konkurrerar ju på sätt och vis med väldigt mycket. Matte, svenska pratas det mycket om och idrott pratas det mycket om, men inte om de här andra typerna av värden. Det pratas inte, tycker jag, visionärt runt om, och det skulle jag önska att det på något vis fick en utrymme i samhällsdiskussionen på en högre nivå. Och sen vill jag gärna, jag såg det i den här skriften som ni har gjort på Kulturrådet, att den här dialogen mellan departementen behöver påbörjas eller åtminstone utvecklas, och det håller jag verkligen med om. Jag vill se en dialog på departementsnivå runt de här frågorna. Tack så mycket, Carolina. Marcus, har du något medskick som du vill till här? Ja, jag tänker så här att i de här glesbygdskommunerna så har vi jobbar ju mycket med innovation och så där, för att vi måste helt enkelt. Och i det arbetet så är det ju bra om vi har många parter som deltar. Och vad det gäller liksom statlig och kommunal, regional nivå, där är det ju, handlar det mycket kanske om att vara med för att skänka legitimitet åt det vi håller på med. Alltså att visa sin närvaro, med sin närvaro visa att man tror på det, på det vi försöker åstadkomma, till exempel när vi jobbar mot näringslivet i form av LKAB. Men också en jätteviktig funktion, för att jag pratar ju om förutsättningar för oss i vår kommun. Och vår kommun, Kiruna, är ju det låg arbetslöshet, liksom höga skatteintäkter och så vidare. Så vi har ju egentligen ganska bra förutsättningar. Men det finns ju Arjeplog, Arvidsjaur kommun, Älvsbyns kommun, Övertorneå och Överkalix, som mängder av de här Norrbottens glesbygdskommunerna som inte har den här starka närvaron av någon industri. Och där, liksom, där pratar vi om den här utjämnande effekten på nationell nivå. Där behöver ju staten finnas med på något sätt. Tack så mycket för era kloka inlägg och stort tack för att ni ville vara med oss och tillbringa den här frukoststunden med oss. Och vi hörs och ses snart igen. Tack Marcus och tack Carolina. Vi passar då på att gå över till nästa steg, och vi sa ju det att vi skulle duka fram ett panelsamtal.
Och då tänker jag att jag med en gång släpper fram Jenny Löfström Elversson som är verksamhetsansvarig som vi träffade för en liten stund sedan. Jenny, vad får du för spontana tankar efter att ha hört Carolina och Marcus berätta om sina situationer? Ja, men spontant är ju också hur mycket som görs. Jätteintressant att höra från Örebro hur man tar steg framåt i att skapa en kulturplan som Carolina var inne på, men också den samverkan som har funnits länge där. Så det var ju jättespännande såklart. Och också ligger ju i linje med det som den här rapporten också säger. Så att det är också ett bra exempel för hur man kan arbeta vidare med frågorna. Och också från Kiruna, hur det är otroligt hur man liksom trollar med knäna och också kan utforma en samverkan utifrån de förutsättningar som finns långa avstånd till trots. Så det är spännande. Tack. Jag tänker Erik Pereldo från Sveriges kommuner och regioner, expert på bland annat kulturskolan men även bibliotek och folkbildning. Vad är dina tankar efter att ha hört det? Välkommen förresten Erik och god morgon. God morgon, tack så mycket. God morgon allihopa. Jo, det här var ju superintressant. Jag har skrivit ner massor med stödord och olika formuleringar som ni tog upp här. Det arbetet ni gör i Örebro, Carolina, du nämnde till exempel att det tar tid. Och då kommer jag att tänka på hur viktigt det är att få ner de här grejerna och dokumentera dem och kanske få beslut på dem så att det inte blir personberoende. För som du sa, över tid så byts personer ut och då är det jätteviktigt att det finns någon sorts uppföljning och att det går att fortsätta arbetet även om någon skulle sluta. Och det som kommer upp här på slutet, det du sa om resurserna, superviktigt ju att allt sånt där redan är utrett så att det bara är att köra på så att det aldrig är någon tvekan om hur de här grejerna ska bekostas. Och det du, Marcus, tog upp om legitimiteten, hur superviktigt det är att det verkligen är någon som står bakom de här olika besluten och de här, att det går att hänvisa till, jo men det här ska vi göra. Och det här som du tog upp beslutet, Carolina, syftet med, varför ska vi hålla på med det här? Att det är klart och utrett och att det är tydliggjort i dokument av politiker, finns beslut. Det är det viktigaste med de här grejerna. Och sen så är det ju så som du sa där uppe, Marcus. Det finns en massa olika förutsättningar och behov. Och det går kanske inte att kräva att det ska vara likvärdigt. Vi strävar mot det, men vi kanske aldrig riktigt kan uppnå det. Tack så mycket, Erik. Och sist men inte minst ut i den här härliga trion så har vi Jalle Lorentzon som är ordförande för Kulturskolerådet. Jag tidigare nämnde också, för inte så länge sedan var du även chef för Kulturskolan i Malmö. God morgon till dig också. Tack. Ja, mina reflektioner är, man måste tänka på när man pratar om strukturerad dialog inom kommunerna att rektorn har väldigt mycket makt i skollagen. Mer makt än vad folk begriper eftersom skollagen bryr sig inte om någon områdeschef ovan rektorn. Det är alltid rektorn som till slut är ansvarig. Det måste man ha med när man pratar samverkan kulturskola-skola. För vi gjorde den missen i Malmö att vi gick på områdescheferna. Och det hjälpte inte. Det är rektorerna som bestämmer, punkt slut. Det är ingen annan som bestämmer på en skola. Sen innebär det inte att man inte kan strukturalisera, det kan man visst det, men man måste ha det i åtanke. När det gäller Örebro och Kiruna, Örebro blir jag glad över att man har liksom att man har ändå arbetat ihop i 15 år, att man också konstaterar att vi får se till att inte det här blir urvattnat, för det är just sånt som kan hända när man håller på länge. Och så att man alltid har en vilja att skapa ett riktigt innehåll. Det är viktigt i det här. Inte bara veta av, ja men nu har vi nått så många elever bra. Utan att man faktiskt har något som gör skillnad för barnet och den unga. Kiruna tycker jag är ren musik fast ni jobbar med digital produktion. För att, jag menar, det är så rätt. Gå ut och fråga, vad vill barnen? Det är modernt. Det är barnkonventionen.
ta in näringslivet. För de pengar som är rätt små för näringslivet är sanslösa summor. Jag har hört de summor du har berättat. Det är sanslösa summor från kulturskola som gör att man nästan kan leva ett liv i konjak och bärnäsås. Liksom. Det är ju fullständigt enastående. Det är du berättade lite i detalj, vi hade ett förmöte. Det är bara så bra. Och det är så vi måste tänka. Ut och fråga vad vill de. Se till att skapa resurser. Med de här 200 miljonerna i statligt bidrag så har vi fått möjlighet att improvisera ute på kulturskolorna. Jag sitter inte bara fast i de fasta tjänster vi redan har. För det har varit problemet tidigare att man har de här lärarna man har. De kanske inte kan allting. Det ska de inte kunna. De är ju specialister. Men med det här statliga bidraget så har vi fått möjlighet att improvisera. Kan man dessutom lägga till ett näringsliv som sponsrar så är man rätt på det. Min vision är att titta, jag vet om att jag inte får vara längre än så här, men jag ska bara säga, titta på high school i USA. Man har inte en high school utan en teaterförening, utan ett brassband. Man har inte en high school om du vill få elever dit, utan en litteraturcirkel och så vidare. Där har vi visionen. Ja. Tack. Det är ingen dålig vision. Jag tror att det är många som skulle skriva under på att det skulle vara spännande att titta på för Sverige också. Och då går skolbussarna hem. Ni har sett de gula skolbussarna i alla high school-filmer. De går hem lite senare för att de ska hinna gå på teatercirkeln och så vidare. Tack, Jalle. Jag ska bara säga det också att vi kommer hålla på med sändningen fram till 9.20. Så ni som har något akut som ska ske 9.15, då får ni titta på de sista 5 minuterna sen på eftersändningen. Men fram till 9.20 kommer vi hålla på sändning. Ja, nu sitter ju 3 stycken viktiga, tunga, nationella verksamheter här i rummet. Eller ja, ni förstår, skärmen. Och därför så tänker jag så här, vad är det då som är viktigt utifrån era olika organisationers perspektiv? Om jag ska börja med dig, Jenny, vad tänker du i det här? Vad är det viktigt utifrån Kulturrådets perspektiv i det här? Ja, men det som är viktigt för vår del är ju just det som vi gör nu. Eftersom vi ska ta fram kunskaper runt kulturskolan och stödja den runt om i landet. Så just att tydliggöra och synliggöra vad som sker just nu. Men också att kunna ha de här dialogerna som vi har haft nu och vid ett par tillfällen tidigare. Så att det är det som vi ser är vår roll också. Att se till att olika parter kan mötas för att diskutera de här frågorna. Och naturligtvis också koppla till det som Carolina sa tidigare. Att också synliggöra den här frågan gentemot departementen som vi också. Kulturdepartementet först den som vi svarar mot också. Tack. Erik, vad skulle du säga för SKRs del just när det gäller de här, det nationella perspektivet? Ja. Ja, nationella perspektivet, SKR utgår ju i nästan alla frågor från vikten av det kommunala självstyret och att det finns en massa olika förutsättningar och behov i kommuner runt om i landet har vi redan hört idag. Och det har ju gjort att SKR inte har ställt sig bakom förslag mot att inrätta eller införa någon kulturskolelag, i varje fall inte på det sättet som det föreslogs i kulturskoleutredningen för några år sedan. Men det betyder ju inte att vi inte ska göra någonting alls för att förbättra situationen. Vi har ju ett uppdrag att se till att alla barn har möjlighet att spela och göra saker inom kulturområdet. Så att vi vill ändå göra en insats för att tillsammans med andra skapa större samverkan mellan kulturskola och skola. Tack. Jalle, utifrån en intresseorganisationsperspektiv, då, vad säger ni? Vad är er ingång i de här frågorna? Vår ingång är att vi ligger på Erik och på Jenny att de gör det de precis har sagt. Det var tunga, alltså att vi är opinionsbildande. Att vi hela tiden försöker, var det Carolina som sa någonting om att vad är incitamenten för att skolan ska samarbeta med kulturskolan? Jag tror det var Carolina som sa det. Ja, men låt Kulturskolerådet var en av de där som hela tiden visar på vinsterna med samarbete skola och att vi kan hålla upp ett goda exempel.
Och att när vi möts på kulturskoledagarna, att vi delar de exemplen med varandra. Och så vidare. Så det, vårt opinionsbildande arbete är det tunga här. Mm. Och det var inte så länge sedan ni kom med en rapport också om barn- och ungdomskultur. Säg något kort om den. Precis, det är ett exempel på hur vi arbetar. Vi tar reda på fakta. Hur mycket pengar går egentligen till barn och unga i den statliga kultursatsningen, i den regionala kultursatsningen och i den kommunala satsningen? Och det visar tydligt att kommunerna är rätt okej. Man säger att man ska prioritera barn och unga, det säger alla. Men hur är det egentligen? Det visar ju att det var, jag tror vi hamnar på att totalt, kommer jag bara inte ihåg siffran, men jag tror det var någonting på 34% totalt sett om man räknar på allt. Och det 24% av det statliga hamnar på barn och unga. Att vår uppgift är att hålla fram sådana siffror och säga, är det verkligen att prioritera när inte mer pengar går till barn och unga? Kan man kalla att man prioriterar då? Vi fick ju kulturministern att titta på detta också. Så att det är ett sådant sätt vi arbetar. Tack. Och det är mycket på gång vet jag också. Även hos er på SKR, Erik, har ju ni satt igång ett undersökande arbete när det gäller just de här frågorna kulturskola och skola. Kan du berätta lite mer om det? Ja, det var så att när den här rapporten kom från Kulturrådet förra året så kom de här rekommendationerna som vi såg i början på sändningen idag. Och där i anslutning till det avsnittet i rapporten så omnämns ju också SKR som en av de parter som skulle kunna göra något och som Kulturrådet och Kulturskolecentrum skulle kunna vända sig till. Och det där har vi tagit fasta på. Och vi gillar väldigt mycket de rekommendationerna som finns där och ser att här kan vi faktiskt göra en insats. Så att vi har först och främst förankrat en sån tanke med våra politiker och sen också vänt oss både till Kulturskolerådet och Kulturskolecentrum och sagt att kan vi inte göra någonting tillsammans kring det här? Så har vi resonerat lite fram och tillbaka om vem som kan göra vad och vilka frågor som är viktigast för vem och så. Men det vi har gjort nu då på SKR är att vi har satt igång en förstudie kring hur vi skulle kunna starta ett utvecklingsprojekt riktat till de kommuner i landet som skulle vilja utveckla sin samverkan mellan skola och kulturskola. Den här förstudien ska vara klar före jul och när vi har tittat på den, det ska egentligen ge oss då ett förslag till hur vi ska rigga ett sådant projekt. Och då utgår vi från de här rekommendationerna som handlar om stöd för dialog och mallar för gemensamt målbildsarbete och inriktning för barns och ungas rätt till kultur. Och då är frågan i vilken ordning man ska göra det där. Kanske det är viktigt att starta med att en kommun faktiskt tar ett inriktningsbeslut och sen går ner och gör mallar och sen börjar föra dialog. Eller kanske är det så att på andra ställen vill man börja med dialogen. Så det där får vi se helt enkelt. Men det är någonting som vi verkligen hoppas kunna göra under nästa år och tillsammans med er, Kulturskolerådet och Kulturskolecentrum. Tack Erik. Jenny, vad skulle du säga är på gång just nu? Ja, men jag skulle säga just det vi håller på med idag. Att vi har haft de här typerna av samtal nu under året i olika former. Och sen är ju vi informerade också om det som SKR just nu arbetar med och ser fram emot att få ta del av den förstudien för att sen också föra den dialogen vidare. För att här behöver vi ju också gemensamt arbeta med de här frågorna för att det ska bli på bästa sätt. Vi är många som är intresserade av att det här ska utvecklas och bli bättre. Tack. Jalle, vad är det någonting som är på gång just nu på Kulturskolerådet som du skulle vilja lyfta? Alltså vi har ju sett det i Sverige att psykisk ohälsa för barn och unga är alarmerande siffror. Och det är någonting vi tittar närmare på. Hur kan kulturskolan hjälpa till i denna fråga? Det är någonting vi kommer att fokusera på. Annars måste jag säga att jag blev väldigt glad när jag hör både Erik och Jenny. Jag tycker det börjar, liksom det fanns inte för 10 år sedan, det här dialogen mellan
kommun, stat, region. Och det är härligt att se att det finns ett strukturerat visionärt arbete på olika plan nu. Och det är faktiskt, vi ska ta varandra i hand och säga, men det här, vi är på rätt väg. Ja, det här betyder mycket med de här 200 miljonerna för kulturskolorna. Att man har fått pengar och börjat testa nya saker. Så att det här, vi är på rätt väg. Sen är det bekymmersamt med skolinspektionen och spela på skoltid. Man kan inte ha en sån här samling som vi har nu utan att nämna det. Våra länder ligger uppe på breddgrader på planeten där man bor glest. Och då är det problem när skolbussen går hem vid 15-tiden och att bedriva kulturskola i stora delar av det här landet. Och man kan inte gå förbi en sån här samling utan att nämna det, tycker jag. Så det måste vi fortsätta arbeta med, vi från vårt håll och andra ansvariga kring detta. Vill jag bara ha det sagt. Men jag är positiv, annars tycker jag det är väldigt goda ansatser från stat och SKR. Och jag tänker att just den frågan gällande skolinspektionen och spela på skoltid är brännande het på många olika håll och kanter. Mm. Och vi kommer att fortsätta förstås att även att titta närmare på den framöver, vad som händer och följa utvecklingen om inte annat nu i det. Mm. Vi har fått in en tittarfråga till som jag tänkte att vi ska lyfta i det här sammanhanget nu de här sista minuterna. Och lite korta svar då, det här är ju en väldigt komplex fråga såklart. Och jag tror att det också anspelar lite på det här med kulturskolelag eller inte. Eller så länge kulturskolan är en kommunal angelägenhet. Den lyder så här. Det är fina konkreta exempel som lyfts. Men som Marcus nämnde så är förutsättningarna bara i Norrbotten oerhört varierande. En stor fråga är hur vi klarar av att jämna ut dessa skillnader i förutsättningarna när kulturskolan enbart är en kommunal angelägenhet. Superkorta svar. Är det någon som spontant skulle vilja bara hugga in på den? Jag skickar den till Erik. Vad ser ni? Hur ser ni där på det? Jag sa ju redan tidigare att jag tror att vi kanske... Det är klart vi ska sträva mot att jämna ut skillnader, men förutsättningarna är så himla olika så att vi kan inte klara av att jämna ut dem. Men det handlar om att göra det här arbetet i varje enskild kommun. Det handlar om att att Kulturskolerådet bedriver sin opinionsbildning och riktar sig till kommuner och att vi får fram det här syftet. Varför är det viktigt? Tack. Nu är vi väldigt, väldigt nära. Jag tänker att ni ska få skicka med ett superkort medskick. Tror ni att ni grejar det? Ett superkort medskick var bara till tittarna där ute. Och jag tänker faktiskt att vi börjar med Jenny. Har du något sista medskick? Ja, men ett medskick från vår sida, det är väl egentligen det som vi har pratat om idag. Att titta på den här rapporten, men titta gärna på diskussionsunderlaget. Ta det samtalet lokalt i er kommun att prata om samverkan. Hur kan den utvecklas framöver? Det är en konkret sak man kan ta just nu och sen invänta det som händer också hos SKR och det som utvecklas i det projektet. Tack Jenny. Erik, sista medskick. Alla kulturskolemedarbetare och medarbetare i skola ute i kommunerna, skicka era förslag till mig. Vad kan SKR hjälpa er med på bästa sätt när det gäller samverkan mellan skola och kulturskola? erik.purl@skr.se. Vi lägger ut era kontaktuppgifter i chatten tror jag bestämt också. Så att jag tror att det där skulle nog fler av talarna kunna skriva under på att det är möjligt att komma med frågor och funderingar. Jalle, har du några sista kloka ord att säga? Alltid svårt. Men det jag tycker är att man ska... Jag har ju själv som chef i Malmö kulturskola suttit och ringt rektorer och försökt få tag på lokaler. Jag har aldrig känt att när man kommer med mössan i hand att man är i en bra förhandlingssituation. Utan
Det bästa är när man kommer stolt och liksom visar, nu har ni chansen att förarbeta med oss, men ni har det här budet fram till torsdag, annars ska jag till en annan skola. Den, att vi kommer rakryggade och stolta, för vi är en fantastisk institution i svenskt kulturellt liv. Så att vi ska stirra rektorerna i ögonen och säga vi är bäst. Vill du vara med oss så skynda på. Ja. Tack. Jalle, jag märker, kan vi avrunda det här frukostsamtalet på ett bättre sätt? Nästan lite gåshud, eller hur? Eller ser fönstret som öppet här och börjar bli lite kyligt. Men jag tror att det var det Jalle sa faktiskt. Stort, stort tack till Carolina, till Marcus, till Jenny, till Erik och Jalle. Och till Madeleine som har hanterat chatten. Vi avrundar det här samtalet i detta nu, men det kommer fler samtal redan i höst. Den 3 december så kommer vi att lyfta ett seminarium om forskning om dans och genus. Missa inte det, det finns mer att läsa om det på vår hemsida. Och fredag den 17 december då kommer vi fokusera på barnrätt i praktiken. Kulturrådet har ett nationellt uppdrag att titta på det här på lite djupare plan vad gäller vårt verksamhetsområde. Men det kommer vi prata mer om då. Men för nu så tackar jag så hemskt mycket för att ni ville spendera den här frukosten tillsammans med oss den här morgonen med oss. Och hoppas att vi ses snart igen. Tack så mycket allihopa!